Nyförvärv nummer 3 inför säsongen 2018, Tobbe Malmberg. Välkommen till Rimforsa. Tackar, tackar. Efter 7 år ute på Ekvallen, tillbaka till moderklubben. Vad var det som fick dig att ta det steget? Jag kände att det var dags att satsa lite mer på fotbollen och komma till lite mer organiserad klubb. Hur skulle du beskriva din tid ute på Ekvallen? Det varit lärorikt. Jag tror jag vuxit som spelare. Men dags att ta ett kliv. Vad har du för förväntningar på säsongen 2018? Ja, få så mycket speltid som möjligt i A-laget och träna och utvecklas mer som spelare. Vad ser du som dina starka sidor på plan? Bollvinnare. Tycker om att kriga. Målskytt tyckte jag vi såg här på träningen idag också. Ja, det med kanske. Ja. Samma fråga som jag ställde i Conny igår då. Har du någon dold talang utanför fotbollsplanen som du vill dela med dig av? Är det dansstegen det med eller? Ja, jag tror det är det. Jag kör samma. Ja, kan du bjuda på ett par moves då? Vad är specialmovesen då? Ja, vi får se då. Nej. Toppen, Tobbe. Lycka till! Lycka tack, till 2018. Tack så mycket, tack.